det här är Mikael Jakobsson på Basbalans. I den här videon ska vi reda ut hur det här med syra-basbalansen egentligen fungerar, eftersom det är ett ämne som är livsviktigt att förstå när du vill äta och leva hälsosamt. För det finns verkligen lite att reda ut. Ta en citron till exempel. Den både smakar surt och har ett surt pH, men den är ändå basisk enligt förespråkarna för basisk mat. Hur kommer det sig? Och får man verkligen mer energi av basisk kost? Ja, mitt mål med den här videon det är att ge dig en begriplig förklaring av syra-basbalansen, hur den påverkar din kropp och vad du kan göra för att hålla den balansen och få den energi som du vill ha. Eftersom du ser den här videon har du säkert hört begreppet basisk mat. Det är ett begrepp som faktiskt förvirrar mer än det förklarar. Så jag föredrar att kalla det basgörande kost eller basgörande mat. För basisk mat är nämligen inte alltid basisk, hur konstigt det än låter. Nej, det är mat som hjälper dig att bli mindre sur. Det är alltså mat som hjälper dig att hålla syra-basbalansen. Det finns några vanliga missförstånd som vi ska klara ut när det gäller syra-basbalans. Basgörande mat, det handlar inte om att du ska göra ditt blod mera basiskt. Din kropp ser nämligen till att ditt blod håller ett konstant pH oavsett vad du äter. Det handlar inte heller om att din urin eller din saliv ska bli mera basisk. Många tror att man kan mäta hur basisk man är på det sättet, men ingen av de metoderna är särskilt pålitliga. Syra-basbalansen handlar snarare om miljön i din kropp. Närmare bestämt den miljö som kroppens alla celler lever i. För din kropp är uppbyggd av celler och alla de cellerna de behöver energi. Den energin den kommer från maten du äter och helst av allt så vill cellen ha glukos. Och när cellen omvandlar glukos till energi då uppstår det också sura restprodukter. Så din kropp försuras alltså hela tiden som en helt normal bieffekt av cellernas förbränning. Tack och lov så städar kroppen efter sig och de här sura ämnena åker ut i blodet. Men som du kanske kommer ihåg så behöver blodets pH vara konstant. Så därför behöver kroppen fylla på med basiska ämnen också. Och var kommer de basiska ämnena ifrån tror du? Ja, om du just har ätit en näringsrik måltid då finns ju de här basiska mineralerna och basiska ämnena lättillgängliga i kroppen, vilket är helt perfekt. Annars löser kroppen det ändå genom att hämta från olika reservförråd som finns i kroppen. Till exempel så kan kalcium plockas från ditt skelett eller från dina tänder och magnesium från dina muskler. Så om du inte fyller på tillräckligt med de här ämnena då kommer dina depåer att urlakas med tiden. Och det leder till en mängd besvär där benskörhet bara är ett exempel. Och när du har brist på de här ämnena, ja, då blir miljön utanför dina blodbanor, den blir surare och surare med tiden. Och dina celler får svårare och svårare att andas. Så vi tar det här igen lite kort. För det första, dina celler de omvandlar mat till energi och då uppstår sura restprodukter. Det är helt normalt oavsett vad du äter. Och de här restprodukterna de städas sen bort från cellen och går ut i blodet. Men blodet måste hålla ett konstant pH och därför behöver kroppen tillföra basiska ämnen för att neutralisera det sura. Och därför behöver du fylla på kroppens depåer av basiska ämnen. Och det är därför du behöver äta basgörande mat för att må bra. Syra-basbalansen är jätteviktig för dina celler. Och det finns flera system i din kropp som jobbar för att hålla rätt miljö. Dina lungor gör sig av med koldioxid, levern återanvänder vissa syror och njurarna de ser till att överskottet hamnar i urinen. Och det är bra, för om miljön i kroppen rubbas för mycket då kan cellmembranen ta skada och det påverkar funktionen i dina celler. Exakt vad det innebär, ja det beror på vilka celler som påverkas. Men en sak är säker, när dina celler inte mår bra, då mår inte du bra. Om miljön runt dina celler inte hålls fräsch så minskar dessutom möjligheten för cellen att ta upp syre och det påverkar hur mycket energi du har. En cell som inte får syre kan faktiskt fortfarande fungera, men utan syre kan den bara utnyttja ungefär 1/10 av energin som finns i näringen du ger den. Du får alltså betydligt mer energi när du ger dina celler bra förutsättningar. Vi ska titta på några exempel på hur du kan påverka syra-basbalansen i din kropp. Och jag tänkte att vi börjar med hur du kan göra din kropp surare. Nummer 1. Rör på dig. För som vi redan har sett så är försurning något som pågår i din kropp hela tiden. När du rör dig, då förbränner du energi och gör din kropp sur.
Intensivare träning det innebär högre förbränning och därför blir du ännu surare av det. Men det betyder absolut inte att du ska sluta röra på dig. Fysisk aktivitet är jätteviktigt för hälsan och har massa positiva effekter som överväger. Ökad cirkulation till exempel, det hjälper kroppen att städa efter sig. Och poängen är att du kan inte undvika en viss mängd försurning. Däremot vill du undvika att skapa obalans genom att göra sånt som försurar din kropp utan att ha några balanserande effekter. Till exempel så har du stress. Förutom alla andra negativa effekter som stress har så ser stresshormonerna också till att energi frigörs från kroppens reserver och förbränningen ökar. Det innebär att det också blir en större mängd sura restprodukter som kroppen kommer att behöva städa upp efteråt. Så om du är stressad under en längre tid, ja då förbränner du mer energi än nödvändigt och det ger en onödig belastning och försurning av din kropp. Sen har vi det här med rökning. Cigarettrök det är rejält surt med ett pH mellan 5 och 6,5. Och eftersom röken hamnar i lungorna så påverkas snabbt blodet av den här surheten. Vilket skapar en obalans som kroppen måste kompensera med hjälp av sina depåer. För mig veterligen så finns det inget i cigaretterna som hjälper kroppen att återhämta sig. Alltså behöver kroppen tömma sina depåer för att kompensera. Sen har vi det här med processad mat. Det vill säga mat där man har tagit bort vissa delar från de naturliga råvarorna. Exempel på det är socker, ris, pasta, bröd och annan mjölmat. För gemensamt för dem är att man i tillverkningen har tagit bort det mesta av de naturliga näringsämnena och bara lämnat kvar de energirika delarna. Det innebär att maten fungerar utmärkt som bränsle för din kropp, men de delar som behövs för att balansera efter förbränningen, ja de saknas helt. Och kroppen behöver alltså förlita sig på sina depåer igen. Så, här kommer tipsen på hur du kan fylla på dina depåer och skapa bra förutsättningar för din kropp att hålla den här syra-basbalansen. Och basgörande kost, det är inte rocket science. Det handlar om att fylla på kroppens depåer med näringsämnen som den behöver för att hantera underskotten som uppstår annars. Så det enda du behöver göra egentligen, det är att ge din kropp ordentligt med de vitaminer och mineraler som den behöver. Och var hittar man dem? Jo, i grönsaksdisken såklart. Tyvärr har det moderna samhällets syn på mat blivit sån att det anses att processad mat i fyrkantiga förpackningar är det normala. Men näringen, den hittar du i den naturliga maten, det vill säga den mat som kommer från naturen. Ja, eller från grönsaksdisken då. Vi människor har utvecklats under miljontals år och våra kroppar har därför designats av evolutionen för den typ av mat som har funnits tillgänglig under evolutionen. Och huvudsakligen har vår föda bestått av grönsaker, rotfrukter, frukt, det vill säga sånt som går att hitta i naturen. Och visst har vi ätit kött också, för det finns ju i naturen. Men mat som springer iväg har garanterat inte varit lika lätt att få tag på som den mat som har sina rötter fast i jorden. Så när du äter naturlig mat, då ger du din kropp det den behöver för att hålla balansen. Så enkelt är det. Och nu kanske du undrar, om det nu inte går att lita på mätningar av pH i saliv eller urin, hur ska man då veta om man är för sur eller om man är tillräckligt basisk? Tänk så här. Om ungefär 3/4 av maten på din normala tallrik består av grönsaker och rotfrukter, då ligger du förmodligen väldigt bra till. Om du har mindre naturlig mat än så på tallriken, då behöver du förmodligen öka andelen grönt en aning för att ge din kropp de bästa förutsättningarna. Om du tycker det känns svårt i en början, så tänk på att 1/4 naturlig mat på tallriken, det är oändligt mycket bättre än ingenting. Och halva tallriken är bättre än 1/4 och så vidare. Men sikta på 3/4. Och själv så kompletterar jag min mat med vetegräs också. Inte så mycket för smakens skull, men för att det är ett naturligt tillskott som är väldigt basgörande. Sådär ja, det där var inte så svårt. Och förhoppningsvis verkar inte ens det här med citronen så konstigt längre. För citronen smakar visserligen surt och den har ett surt pH. Men den innehåller väldigt lite socker jämfört med andra frukter. Så det finns inte mycket som kroppen kan förbränna i en citron. Och därför blir det inte heller så mycket sura restprodukter i kroppen. Däremot innehåller citronen en massa mineraler och andra nyttigheter som kroppen behöver. Som du har sett i den här videon. När du äter en citron, ja då tillför du alltså kroppen mer näringsämnen än du förbrukar vid förbränningen av den. Och överskottet, det kan då användas till att fylla på dina depåer. Och därför säger vi att citronen är basgörande, precis som de flesta grönsaker och rotfrukter.
Se, det var ju ganska enkelt, eller hur? Och vi på Basbalans, vi tycker att det här budskapet är otroligt viktigt i all sin enkelhet, eftersom vi är övertygade om att maten som vi äter i Sverige idag också är en viktig orsak till alla de hälsoproblem som finns. Därför vill vi gärna ha din hjälp och sprida den här informationen till så många som möjligt, så att vi tillsammans kan förändra nutidens syn på sambandet mellan mat, hälsa och energi.